1262A beräknar värdet på trycket 15x-7-x minus minus då x är lika med 0,5. Så 15 multiplicerar med x och x den här gången är 0,5. Minus 7 minus 0,5 också. Och Den här prioriteringsregeln det här är 7,5. Minus 7, minus 0,5. Om jag tittar på den här det är det positiv 7,5 minus 7. Det är 0,5 minus 0,5 till. Och det svaret är 0. Så när x är 0,5, det här uttrycket har värde 0. b Är. X är lika med 0,5 en lösning till ekvationen 15. X minus 7 minus X är lika med 1 minus 8x. Vi ska titta. Så 15 multiplicerar 0,5 minus 7 Minus 0,5. Det var x. Är lika med 1 minus 8 gånger 0,5. Alltså x är fortfarande 0,5. Som vi har sagt, det här är 0. Det har vi räknat där. Så 0 är lika med 1 minus 4. Så 0 är inte lika med, man kan berätta på det här sättet. Negativ 3, så svaret är nej. Det är inte lösningen. X är x är lika med 0,5 är inte lösningen till ekvationen som nämns här. då.